Så det är spöregnar ute. Ingenting går som du ska. Jag vet att jag gjorde en sån här video där jag snackade om mina byxorblusor och det var min värsta dag i mitt liv. Men alltså, den här dagen är inte heller den värsta. Alltså jag får damp. Jag får D-A-M-P-E. Vänta lite nu. Nu pausar barnet här. Vadå E? Vadå dampe? Jag får damp. Jag får D-A-M-P. Inte D-A-M-P-E. Okej, jag är helt afterbliven ibland, men ja. Och nu börjar det regna igen. Lyssna, ni hör ljudet va? Nej Samuel, vi hör inte ett jävla skit. Det är helt tyst alltså. Alltså fan, jag... Okej, visst, det är asmysigt med regn, det är jättenice. Men om allting hade gått som det ska, allt annat hade varit nice, då hade det varit okej. Men alltså, ingenting funkar ju. Nu kanske ni sitter där som frågetecken och bara, vad fan är det som inte funkar? Ja, gott folk, det ska vi se. Okej, så först och främst så ser ni... mitt... Nej men vad... Men hur ska jag hålla det här då? Okej, så först och främst ser ni att jag har blivit utloggad från Pokémon Go. Jag kommer inte ihåg vad mitt lösenord var. Och man kan klicka på forgot your password. Jag vet inte vilken mail jag hade och... Här ska vi se, kolla. Om jag klickar här på forgot your password. Man ska skriva in sin e-mailadress och sen när man fyller allting. Sen username, sen player ID och sen screen name. Jag ska liksom samt veta på alla de tre. Och jag vet inte vad jag hade för mail, för jag bara skrev in någonting. Alltså jag... Fan! Så jag måste ordna ett nytt Pokémon Go-konto. Och jag liksom åkte i stan flera gånger bara för att fånga Pokémon. Allt i onödan. Alltså, jag är så arg. Men, det är inte den enda grejen som hänt idag. Okej, så jag har fett taggad på att spela in lite videos idag. Jag tänkte spela in igår också. Men, vänta lite, vad fan är det här? Jag har fett taggad på att spela in lite videos idag. Typ 3-4 videos idag och sen ha och ladda upp liksom. Och sen tänkte jag spela in lite igår. Men, det funkar inte. Det går inte. Och nu kanske tänker, vadå då? Ska vi se det här. Om man går in här på min kanal, så ser vi den där videon. Och det är ren skitkvalitet. Alltså det kolla, nu har jag liksom HD-kvalitet på. Men ändå så blir det liksom, det är sämst bild. Och det är för att jag rekordar med OBS. Vilket är ett streamingprogram. Man ska inte liksom rekorda med det. Man kan rekorda med det, men det är inte det bästa. Jag vill ha liksom bättre kvalitet med den här videon. Så jag bara, vi använder Shadowplay eller Action. Och Shadowplay har funkat typ 4 gånger förut. Men, nu ska vi se. Shadowplay, gott folk. Kolla, den är på här nu, ni ser. Allt är på här. Det enda vi ska göra nu, det är öppna CS. Fan, ni ser den där, lilla grejen där. Den där ska vara uppe i alltså uppe i högra hörnet där, ja. När jag öppnar CS, är den det? Nej. Den är liksom ingenstans, den där finns inte. Och det går inte att rekorda med Shadowplay, för jag vet inte vad som händer. Jag sökt på YouTube, Google, allting, ingenting funkar. Jag laddar in Action, jag har fått Saps, vad heter det? Jag måste just... Åh, helvete, vad fan? Hör ni eller? Ni kanske inte hör, men fy fan vad det regnar. Action, gott folk. Jag räcker det här med min GTA-video. Jag ska visa er här. Kolla den här videon. GTA-videon räcker det med Action. Det blev väldigt bra kvalitet på den här videon. Och jag tänkte bara, vi ska räcka med Action igen. För det var så nice program. Den drar ingen... Den drar ingen FPS, den drar alltså ingenting. Men det blir mycket gig, men det blir jättebra bild. Kvalitet. 1080p, 60fps, jag laggar ingenting när jag spelar in och det blir jättebra bild. Så jag tänkte bara, vi räcker med det helt enkelt. Men, det går på GTA, det går på alla spel, men just CS så ska det inte gå. Så när man har upp det här, då ska man bara gå in på spelet helt enkelt. Så ska det komma upp med en liten grej här i högra hörnet. Så här har jag på allting. Och jag har kollat på videos också hur man ska göra. Men ja, jag skrev på Twitter ifall någon undrar vad som är, varför det är så här. Ingen svarar mig, tack för det. När jag öppnar CS då, det finns ingenting i det högra hörnet heller. Ingenting vänstra, eller höger, uppe, nere, vänster, ingenting här eller. Jävlar vad det ska regna. Det enda jag kan rekorda med OBS och det blir skitkvalitet. Jag vill inte ha skitkvalitet på mina videos, men jag antar att det är det enda jag kan göra. Tills min dator kan börja samarbeta med mig lite bättre. Förlåt om jag är lite arg, men regnig, tråkig dag och ingenting funkar. Mitt Pokémon, jag har lagt ner så många timmar på det. Så många timmar jag har lagt ner. Känner jag. Vad fan, inte någon sagt att mitt hår är för jävligt, allt är för jävligt. Jag bryr mig inte, Okej, så jag tänkte trösta att det är några. Jag tycker jag förtjänar det. Vi ska ut i glass och kakor. Fan, all choklad är ju borta, det är det man vill ha. Ja, jag antar väl att vi bara får ta den då, men bättre än ingenting. Kakorna ska få plats också så vi kan ta för mycket glass. Minst 4 kakor, så där blir skitbra. Krossa de här utan att det
smula för mycket. Men det här är riktigt, riktigt bra grejer måste jag säga. Digestive kex med lite choklad och vaniljglass. Oj, oh, jävlar gott var. Oh, jävlar! Nej Samuel, så gott var det inte. Sådär gott folk, nu ska vi chilla här lite. Nu ska vi äta upp den här glassen. Kolla lite tv här, chilla. Bara koppla bort alla andra jobbiga tankar. Jag tycker ni borde tända ett ljus som jag ser. Nu är det fan mukbang. Nu fan är mukbang här. Alla vloggare, alla tjejer som håller på att göra mukbang. Hej allesammans, välkommen till mukbang. Vad fan är mukbang, vad fan? Alltså ordet, vad är det för jävla namn? Mukbang, vad fan? Alla vet säkert, bara jag som är dum i huvudet som vanligt. Men här har vi en blogg. Så vad är mukbang? Vanliga videobloggare där folk äter stora mängder mat. De smaskar, slurpar och rapar. Och dessa mukbangstjärnor tjänar stora summor pengar på detta. Såg att Therese Ringe hade lagt upp en video på det och skrattade typ ihjäl mig. Varför vill folk se det? Det är den stora frågan. Okej, så de tjänar stora mängder pengar på det här. Tycker jag också att vi gör det. Allt som kollar på en video delar den till varenda en ni känner det. Be dem kolla på henne. Be dem dela. Be deras vänner dela. Och deras ska också tjäna pengar. Man kanske borde börja med det. Lite mukbang. Den här vloggen kanske var helt meningslös. Så jävla tråkig. Jag vet. Men vi ska göra lite rolig. Vi ringer någon sub på Snapchat. Man kan ringa på Snapchat nu. Vem fan ska vi ta? Challe. Vi ringer Challe. Challe kunde inte snacka. Vi ringer Jonte. Jonte my man. Och käka lite glass. Lite mukbang. Ingen vill snacka med Fabian. Fabian my man svara. Ingen vill snacka med. Fabian! Jag har en grabb som är riktigt trogen som alltid svarar mig. Och det är Matte. Matte my man. Jag lovar han kommer svara. Han kommer svara. Okej. Okay. Tack Matte. Vi ringer Samuel heter han ju. Han är inte Samuel, det är ju det legendariska namnet liksom. Challe skrev till mig nu. Challe ringer! Ja, tjenare kingen. Tja. My man, du svarar. Ja. Jävla kung där. Ja, du också. Vad gör du? Jag sitter och så pular, vi ska till Helsingborg. Fan vad nice. Vad gör du? Ja, jag tänkte räcka en vidare när jag ringer lite folk på Snapchat, men ingen svarar ju. Nej, räcker nu då? Ja, jag räcker nu, säg någonting. Ja, tjena YouTube eller vad man säger. Ah, det är bra. Alltså du var den första som svarade, som ringde mig. Ja, nice. Jävla king alltså. Ja, du så fan det har blivit stor som fan nu när du tränar. Ja, tack. Ja, det är lugnt. Fortsätt träna, du ser bra ut som fan. Ja, tack. Du får ha det bra. Ja, ha det bra, du med. Ja, här då. Tja då. Jävla legend alltså, Challe my man, Challe boy alltså. Nej men jag tänkte nog avsluta vloggen här. Jag vet, det blev fett what the fuck. Jag vet inte vad den här handlar om egentligen. Men det är tråkigt att det inte går att rekorda. Det är tråkigt väder, nu har det slutat regna dock. Men vi har käkat lite glass, snackat med en nice Challe my man, boy, subscriber. Så det fick mig bli lite gladare. Jag ska nog sätta mig här i soffan och kolla på en nice rulle där. Jag ska kolla på en nice rulle liksom, en film. Alltså en riktig film, inte något annat som ni tror. Jag ska chilla lite helt enkelt. Sen ska vi försöka fixa inspelningsprogrammet sen. Annars får det bli OBS med dålig kvalitet. Förlåt alltså, nu vet ni varför. Så stop hate, start donate alltså. Min glass smälter gott folk, jag måste käka nu. Men hoppas ni har fortsatt idag och kväll. Och glöm inte att prenumerera. Skulle du kunna nå 500 likes på den här videon så kommer jag Om vi når 500 likes på den här videon kommer jag pranka min brorsa. Alltså göra ett prank till, jag har gjort ett prank på honom förut. Jag kommer ett bättre prank på honom. 500 likes så prankar min brorsa någon annan gång. Han ska bort nu några dagar men sen han kommer tillbaka så blir det prank, okej? Okay? Bra. Peace. Out. Kom igen, brother! Kom nu, kolla basen nu. Mina brother.